Entusiasm och energi står många gånger klass. För att klassen står Luleå för, de har varit bäst hela säsongen. Men liten fördel för Borås. Då så, då är det dags. Det är dags för uppkast. Matchen ska ta sin början och det är då Borås i helsvart och det är Luleå i helvitt. Ja, det var lite ett specialuppkast där. Så här som man brukar kunna göra i hockey och sådana sammanhang, sådana här specialnedsläpp. Men nu så, nu ska det väl bli fart i det hela i alla fall. Brett Bisping ska ta uppkastet för hemmalaget. Och så är det Yannick Anzuluni som gör samma sak. Nähä, nu är det någonting som är bekymmer från sekretariatet. Vi har... det blir nog ett nytt uppkast på det hela. Vi får väl se här vad... Nu så, nu kommer vi igång äntligen så. Och det blir då gästerna Luleå som då har det första anfallet i matchen. In under korgen. Anton Sachs utmanar. Får han till ett avslut? Han får till ett avslut. Får inte i bollen dock. Och Brisping kan plocka returen för hemmalaget. Och där har vi nummer 4. En spelare som ju Nimrod Hilliard som ju Jonte här har pekat ut som ett mycket viktig spelare för Borås ikväll. Hilliard med bollen. Vad ska han hitta på? Skottläget ifrån Brisping som går inte i. Och returen då tar Luleå hand om. Ingen långsamt uppspel här från Luleås sida. Nej, de vill gärna springa och det är deras spel. Det är väl mest kända tillsammans med Jämtland för att löpa mycket och komma till snabba avslut. Hilliard letar som det såg ut där ett tag, tre poängskottet. Går tillbaka bollen. Kan lägga ut en möjlighet till Fredrik Andersson. Han väljer att hålla i utmaning. Där kommer trepoängsförsöket och han studsar. Ring ut helt enkelt. Och så snabbt omspel kontring från Luleås sida. Ja, det är precis det här de vill göra. Alltså, de vill springa så fort de någonsin kan. Och Borås måste få stå på bollen mycket, mycket tidigare. Det här är alldeles för enkla poäng från Luleås sida. Tom Lidén, första poängen i matchen. Hemmalaget då. Tar lite lugnare i sitt anfallsspel. Inom det korgen Bisping. Ja, lägger in två enkla poäng. Bisping som snittar 10 poäng under säsongen. Men senaste matchen blev det bara 2 totalt. Anton Sachs, nummer 20. En spelare som ju har haft mycket oflyt genom sin karriär. Det är Bisping som plockar retur då för hemmalaget. Så trepoängsförsök som letar sig. Andreas Persson, matchens första 3. Idén nu till Quinton Upshur. Upshur hårt utmanad utav Hilliard ju. Anzuluni. Och så har vi reprisen här då på första 3:an i matchen. Ganska perfekt. Ja, det är det verkligen. Och det är kul att se att Borås försöker springa också. Det är inte riktigt alltid deras likör. De vill göra det här coacherna, det vet jag. Men det är inte alltid att spelarna gör det. Det här var i alla fall ett snabbt bra avslut. Samtidigt som Hilliard snor bollen här. Första poängen för Nimrod Hilliard. Hilliard snittar 17 poäng. Har gjort så hittills under säsongen. Vad är det som gör honom så exceptionellt bra tycker du? Jag tycker att han är bra på framförallt offensivt. Väldigt kvicka dribblingar och kan skapa mycket lägen och hitta sina lagkamrater. Så att han är otroligt viktig för Borås. Tom Lidén gör sina 4:e poäng i matchen. Lidén ju med 17 A-landskamper i bagaget. Och något år sedan senast, och 2016 som han gjorde sina senaste A-landskamper. Hilliard just. Pearson, ny 3:a. Ja, går ut, returen. Det blir Borås boll av det. Ja, Borås spelar väldigt mycket friskare anfallsmässigt. Snabbare, med bättre bollrörelse än vad de gjorde senast mot Umeå. Framförallt i slutet av matchen. Så att jag tycker det ser väldigt positivt ut faktiskt för Borås inledningsvis. Det är inte risk att de spelar i Luleås tempo att det blir går för fort för dem? Nej, i långa loppet tror jag inte att de ska göra det. Men så här i inledningen så har det faktiskt fungerat bra. Hilliard. Håller det mot sig. Hilliard. Kommer han förbi, han gör ju det och lägger i 2 eleganta poäng. Och där ser ni det här som Hilliard är så duktig på, den här så kallade crossover-dribblingen som han
slår en mycket större spelare på att attackera direkt i korgen. Han är blixtsnabb. Få spelare i Sverige inne med honom. Rosell. Rosell utmanar och skottet i ett knepigt läge och returen. Ja, det blir Luleåboll efter den situationen. Här har vi Hilliard. Ja, du ser den där crossover-dribblingen och så lurar han Lidén att stå upp. Och så bara blåser han förbi en och det ser ut som Lidén står i kvicksand. Det gör han ju inte, utan det är Hilliard som är snabb. Luleås boll under offensiv korg. Och där var det tomt. Oj, oj, oj. Ja, där var det riktigt tomt. Det var Upshur som fick lägga i två enkla poäng där. Där ja, var man tillbaka. Slarvigt försvar av Borås. Man ska givetvis byta i det här läget. Det är alldeles för lätta poäng. Hilliard igen. Hilliard igen. Och då har vi foul på Upshur. Nimrod Hilliard i bild, 25-åring, kommer från Tyskland inför den här säsongen, amerikanen. Quentin Upshur som ju drog på sig senare matchen, senaste foul. Hilliard in under korgen och ja, Gunnarsson får inte grepp om den här bollen. Det var ju en annars ungefär likadant läge som Luleå satt i två poäng nyss. Under i Boråskorgen. Denzel Andersson inne för första gången i kväll. Tre poängsförsök för Brandon Rosell. Matchens första trea för Rosell. Då är det lika, utjämnat alltså. Pearson. Får inte i den där bollen, returen. Ja, det blir Boråsbollet av det hela i alla fall. Efter att Upshur snott bollen under korgen. Gunnarsson då? Nej. Och så får Upshur bollen igen då. Bättre anfall den här gången kanske då för Luleås sida. In under korgen och Kearney, nej, Kearney får inte in den bollen. Fint framspel i alla fall. Inledning där från Rosell. Gunnarsson. Hilliard. Rosell mot sig, får också Andersson emot sig. Halkar, nej då. Det gick det där. Det är inget bra, det var det Hilliard skadade sig på tidigare under säsongen. Han var borta så länge, halkade på precis det där sättet. Fotbollet är inte allvarligt. Kearney, tre poängsförsök. Returen, Bisping. Ser inte ut att vara någon farla med honom. Nej, det, vi får verkligen hoppas det. Han behövs på oss. Missar tre poängsförsök, får ny chans kanske Bisping. Hilliard. Pearson. Pearson med en trea. Ja, väldigt skottvilligt i bägge lagen. Offensiv tillställning så här långt. Publikbasket. Ja, verkligen. Hilliard får en, dra på sig faulen. Här glömmer man helt bort Andreas Persson och Denzel Andersson. Hinner inte ut på det där skottet och Andreas har verkligen tagit för sig inledningsvis. Han kan ju ibland bli lite passiv men har redan hissat iväg fyra skott. Och är 50% på de två, fyra sällan. In då Adam Rönnqvist bland annat för Luleå och Upshur då matchens första straffkast. Han bränner den. Upshur som har satt 80% av sina straffar under säsongen hittills inför den här matchen. Den dock sökte sig i tredje poängen för Quentin Upshur. Och poängsledning för Borås. Fyra minuter drygt kvar. Här då Pearson blir foulad. Ja, blir straffkast också. Om man tittar på hur de här lagen spelar försvar så är det väldigt olika. Vittleda Luleå då, de byter alla bollscreens frekvent hela tiden och det är någonting som man har gjort hela matchen.
Borås och sin sida kan inte riktigt byta, för man har spelare som Mornar inne nu och man hade Bisping inne, och de är inte tillräckligt kvicka för att hamna på småspelare. Så att där spelar man skinförsvaret på ett annorlunda sätt, så kallad softhead som man visar nu, där man går ut och visar och stoppar och sen så faller den stora spelaren tillbaka till den andra stora. Det ger olika möjligheter offensivt till bägge de här lagen. Två straffkast, Pearson. 8 poäng totalt i afton efter 2-3 år också. Adam Rönnqvist, en av våra profiler inför matchen. Fram, mycket fin passning in till Yannick Anzalone. Hans första i kväll. Yannick Anzalone, 15 poäng har han snittat under säsongen. Ja. Rönnqvist, första gången i protokollet så blir det ett foul. När reprisen vi såg också så kan vi se hur Luleå konstant rör sig i sitt anfallsspel. De har ett system som de själva kallar för motion, och det bygger väldigt mycket på att man aldrig står still utan man hela tiden rör sig. Och det var det Anzalone gjorde som Rönnqvist såg och gav honom den där fina passningen. Pearson tvekar. Ja, hittar en lucka i alla fall in till Bisping som lägger in nya poäng. Fjärde poängen för amerikanen. Brett Bisping. Fyra poängsledning hemmalaget. Nej. Ja, får returen. Ja, där så. Quinton Upshur. Missar första som kändes ganska enkla layupen, men returen sög han åt sig och kunde utnyttja. Mornar. Ja då. Den bara skulle i den där. Första poängen för kroaten. Nimrod. Sigurdarsson. Mornar utmanar och ja, vi har väl två straffkast. Här är Körny helt fel som släpper in Mornar i mitten. Han måste ta honom mot baslinjen där det finns hjälp och man kan rotera. Som coach vill du aldrig, vi såg Peter Ökvist i bild där också. Som coach vill du aldrig ha spelare in i mitten, utan du vill få bort spelare från mitten så mycket som möjligt. Jag tycker fortsatt att Borås är väldigt pigga ut offensivt och spelar mycket rolig och kul basket. Det är det bästa jag har sett dem göra den här säsongen faktiskt. Just det här att de löper och inte är rädda att ta sina öppna skott. Passar bra när slutspelen närmar sig. Verkligen. Ja, han bränner den andra där. Marin Mornar. Kom till Borås den här säsongen från danska Horsens. Trepoängsförsök. Nej. Inte rönt för Rönnqvist den gången, men man vinner tillbaka bollen under korgen och nya poäng då för Quinton Upshur, hans sjunde hittills. Hilliard. Gunnarsson. Gunnarsson hittar någon, det har vi ny foul. Ny foul på Adam Rönnqvist. Andra faulen på Rönnqvist. Sigurdarsson då från strafflinjen. Han är ganska effektiv. 93% av sina straffar har gått i under säsongen hittills. Så den där, ja, den går i den också. Han är en av de bästa straffkastskyttarna genom tiderna faktiskt, Bosse, i svenska basketligan. Han är, alltså att skjuta över 90% i så många säsonger som Jakob Sigurdsson har spelat är imponerande. Och det finns ingen straffkastskytt i den här ligan som jag skulle välja för honom om jag var tvungen att välja en. Okej, okay, ja, ja. Nej, Rönnqvist brände den där. Rönnqvist gjorde allting rätt där, men ja. Inte det sista, så Hilliard. Man får fram den här bollen till Bisping. In under korgen. Ja, lite knepig passning där kanske. 21-16. Vi har 1:44 kvar. Det är en kul första period vi har framför oss här. Ja, verkligen. Den har varit offensiv. Det finns en hel del att diskutera defensivt och bägge coacherna i hur man löser framförallt skrinförsvaret och
Borås har haft stora problem med de här katsen som Luleå har gjort, men mycket rolig match att titta på för publiken och för oss givetvis. Lönnqvist, här kommer Anseloni. Anseloni utmanar, blir blockad. Rhett Bisping blockar Anseloni. Och så 3-poängsförsök från Sigurdsson som inte lyckas den gången. Nummer 1 Ludvig Johansson ser vi inne på plan också för Borås. Här har vi en offensiv foul blåst av domaren på Brett Bisping, och den kan vi ju lugnt konstatera att den var lite förvånande. Man menade på att han hookade, alltså använde sin vänsterarm i den där situationen innan för att låsa sin spelare för att bli fri, och det blir följaktligen Luleås boll. Det där händer ju titt som tätt, men det är inte så ofta man blåser den. Bisping alltså, foul, 4 poäng hittills i matchen. Oj, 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 titta vilken kroppsfint. Elegant, ja, Adam Rönnqvist. Och det är just det där när Luleå får spela det här rörliga anfallsspelet. De får komma upp på toppen och ta bollen i fart här och fortsätta attackera. Det är väldigt svårt att hitta en defensiv position och stoppa dem. Monar. Var riktigt pigg sedan han kom in här, Sigurdsson. Och en ny offensiv foul. Ja, den här gången på Simon Gunnarsson. Det såg jag inte ens. Nej. Hans första foul, han letade positioner, och Simon är en sån där turbospelare, går alltid 100% och det blir ganska mycket kontakt. Jag kan väl säga att vi kan diskutera den där foulen i något annat tillfälle, men lite tveksam med Luleås boll i alla fall. Så är det. Luleå i anfall. Anseloni lämnar över till Anton Koblak Berglund, nummer 16, och här går det. Det blev inte ens tredje gången gilt där. Han har varit väldigt bra på de offensiva returerna, Luleå, men han var väldigt svårt för att få i bollen. Lite otur där, men jobbar bra på den offensiva plankan, och det kommer ge utdelning senare. Vad säger du om Jannik Anseloni? Jag uppfattar lite som att hans form inte har varit den bästa på tag. Nej, han har varit lite matt, men jag vet att han har haft problem med en fot. Samtidigt som Sigurdsson är ett väldigt viktigt skott. Och han har haft problem med en fot, och de har väl mörkat det där lite grann, så att han är inte riktigt 100%. Då sa första perioden, 23-18. Hur sammanfattar du den? Jag tycker att den har varit väldigt offensiv. Att Borås gör 23 poäng i en kvart tillhör inte vanligheten. Han brukar vara lite lägre poäng. 18 för Luleå är givetvis bra, men de brukar kunna göra väldigt mycket mer. De har inte haft någon större utdelning, Luleå, på sina skott. Skjuter 8 av 18, och det är väl lite klent, framförallt med tanke på att många av de här skotten har varit nära korgen. Har också tagit 4 offensiva returer, haft väldigt svårt att få i dem, så där finns det mer att hämta. Men positivt så här långt för Borås, som jag faktiskt har utnämnt till lite favorit i den här matchen. Ja, första pausen lite kortare då i mötet, där vi alltså har en ledning, 5 poäng för Borås. Vi noterar Andreas Persson, 8 poäng i Borås. Vi har 4 poäng på Brett Bisping, Nimrod Hilliard och Jakob Sigurdsson i Luleå. Quinton Upshur har 7 poäng. Det är det 4 på Tom Lidén. Och 3 på Brandon Rossell, bästa poänggörare hittills i matchen. Ja, vad tror du de pratar om i respektive lag, om vi börjar med hemmalaget Borås? Nej, jag tror inte att de i Borås har inte så mycket att prata om, i alla fall inte offensivt. Det tycker jag man har gjort det riktigt bra. Det är många spelare som har visat framfötterna, men defensivt har de ju lite grann att göra. De måste stänga ner, och man måste lägga mer fys på Luleå när de kattar, som vi säger, alltså de bryter mot korgen. De kan inte få springa så här fritt, utan man måste böka med dem lite grann, som blir otajmade i sitt anfallsspel. För Luleås del så tror jag mest att Peter Ökvist pratar om att det handlar om att ha tålamod, ta tid på när ni ska skjuta era skott nära korgen, för att de har spelat bra, de har spelat på det viset de vill, de får springa, men de har inte haft någon speciell utdelning på skotten. Jag måste fråga dig, vad tycker du det här när han tog bort uppkasten? Ja, det tycker jag bra. Jag tycker allting är bra som tar bort tid, så att det här går fortare, det blir lite mer tempo på tillställningen.
Jag tycker det var rätt kul när en kille på 1,83 möter en på 2,10. Ja, men ja, det kan, men det är väldigt sällan det händer, så att, och det är väldigt sällan den lilla killen vinner, så att. Så är det. Luleå så. Upshur in till Anton Sachs. Och så 2 poäng för Brandon Rossell. 5:e poängen för Rossell. Visping till Johansson. Ludvig Johansson. Hittar ut bollen. Persson i en fin underkorgen där. Sigurdarsson. 6 poäng, Jakob Sigurdarsson. Vår profil i Borås inför matchen. Här har vi Anton Sachs. En spelare som jag vet, Jonte, du menar på, han hade kunnat fått en mycket fin karriär om det inte varit för alla skador. Anton Sachs var fantastisk 2011-2012. Nu tittar vi på den här reprisen först. Titta på den här passningen och rörelsen i spelet när Jakob Sigurdsson gör en floater. Och här har vi Sachs då som var så himla bra. Han hittar en passning till Brandon Rossell och gör det bra. Men Anton Sachs fick tyvärr problem med sina hälsenor och var borta i princip 2 eller 3 år. Men den killen var så bra så han hade kunnat vara med i Euroleague. Det var vad vi trodde i alla fall när han slog igenom. Mm. Ja, där har vi inte så många svenskar idag. Nej, det har vi. Vi har en. Vi har Jeffrey Taylor i Real Madrid. I en viktig roll där, men det är lite klent med svenskar. Däremot har vi många svenskar i spanska ACB-ligan som är Europas bästa. Det är kul. Varnar. Ska han komma loss? Ja, för bra försvar Peter från Sachs också. Tvåan. Ja. Tid för Bispings del istället då. Gästande Luleå. Här har vi ju Sachs. Tänk till Anzuluni. Upshur. Inte i den. Och vill säga bra försvarsspel från Sigurdarsson där, höll han utanför korgen. Sigurdarsson avslutar, man får tappa bollen 2 gånger där. Väldigt utspritt anfallsspel nu för Borås. Han är högt upp i banan också, svårt att ha kontroll på den, och Sigurdarsson dräller med bollen igen. Han såg inte bra ut. Lidén. Anzuluni. Dåligt skottval, han var ju faktiskt fri i det första läget där. Vänta in Sigurdarsson och sen tog han det där. Det var inte speciellt intelligent. Bisping, Sigurdarsson, Monar, Persson. Var ju het den första perioden. Ja, elegant spel, Monar får inte i den med returen. Ja, Bisping som stoppar i 2 poäng. Hans 6:e då. 7 poängs ledning för hemmalaget. Riktigt elegant, härligt spel. Ny foul för Borås och Gunnarsson. Återigen väldigt bra bollrörelse från Luleås sida där man hela tiden delar på bollen och så rör sig alla spelarna. Och så kattar man som vi säger då, så skär in mot korgen. Anzuluni som gör det sist och blir foulad. Och just den där rörligheten på sitt anfallsspel är någonting som jag tycker att det ser faktiskt bättre ut för Luleå även om de ligger under med 7 poäng. Det var det lite si och så annars efter jul här med mycket stillastående och man istället har valt att skjuta mycket skott utifrån. Laget spelar så oerhört mycket bättre om de har den här rörelsen och kommer till korgen lite då och då också. Har ju många skyttar också, men de får inte bli ensidiga. Anzuluni, andra. Han bränner bägge straffarna där, Jannik Anzuluni. Har tidigare satt 83%. Det måste ju vara viktigt för Luleå att han blir, känner sig helt kry till slutspelet. Absolut. Monar, där är matchens första dunk. Marin Monar. Så har vi då matchens första timeout. Och då är det gästerna Luleå. Ja, Monar här har varit väldigt aktiv och duktig och tar mycket plats inne. Och sen när han har en sån spelare som Hilliard som slår den där passningen också så
så blir han väldigt framgångsrik. För Morna ska inte dribbla, han ska ha bollen nära korgen. Ju mer man får honom att dribbla, desto större chanser att det blir fel. Jag ser att Peter Ökvist är lite irriterad här också på försvarsspelet. Så man får inte, som jag sa förut, man får inte släppa in spelare i färgen med bollen. Som Hilja den här gången, Andreas Persson har varit där några gånger. Morna drev in en gång, man måste hålla dem utifrån. För kommer de in där så måste folk hjälpa till, och då när man släpper passningen, det är då man får bra avslut. Men det är ett problem för Luleå just nu. Man har ju haft en period inför den här matchen. Man har ju själv vunnit om det är två eller tre raka inför här. Men jag tycker ändå att formen verkar ha varit lite vikande för Luleå. Ja, den tycker inte riktigt heller att den har varit lite sådär som man kan sätta några frågetecken efter. Men det blir ju ofta sådär också. De har lett den här serien i princip hela tiden och varit klara för slutspel tidigt. Har en fight med Norrköping om den andra platsen, men de har sett lite mätta ut och tagit de enkla lösningarna. Både defensivt, man inte riktigt har rört på fötterna, och sen framförallt anfallsmässigt. Man inte haft de här katsen som jag pratat om, utan man har valt att skjuta utifrån. Och då har det blivit lite stabbigt ibland, och de har inte sett det riktigt vassa ut. Men jag tycker, även om de ligger under med 9 poäng idag, att det är större och bättre rörlighet i deras anfallsspel i alla fall. Här är Rosell, ser hur rörlig han är just nu. Ska han, ja, driva på här, kommer in och blir blockad. Men han får med sig faulen och 2 straffkast. Är det Sigurdarsson? Det är Sigurdarsson som får det, för det är en ren block av Hilliard. Det ser vi på reprisen här. Titta, han är helt ren med den. Hilliard var väldigt irriterad, trodde ju att det var han som fått faulen. Men det var på Sigurdarsson och det var korrekt. Ja. Domaren har ju nästan alltid rätt. Ja, eller vad säger du? Ja, när jag sitter här säger jag det, men när jag sitter där nere och kortar så håller jag verkligen inte med det. Men man blir inte så subjektiv objektiv när man sitter där nere, utan då är man är faktiskt dumt subjektiv ibland. Rosell sätter sin första straff i matchen. 79% inför den här har han då stoppat i från strafflinjen. Den också. Luleå som ju fick i princip behålla hela sin startfemma från förra året. Det är ju nästan unikt i svensk basket nu för tiden. Ja, visst är det så. En eloge till klubbdirektör och andra som jobbar med det där att skriva de här kontrakten. Ja, man undrar lite hur de har lyckats. Ja, det är bra jobbat. Det är verkligen bra jobbat. Hilliards får inte i den 3 poängaren istället då. Gästerna Luleå full fart. Nu slarvar de här i sitt snabba uppspel och stannar upp och bromsar även om de får en öppet skott över en ny offensiv retur av Lidén. Lite tveksamt har det blivit de sista 3 minuterna för Luleås anfall. Borde löpa på lite mer och få ännu enklare skott än vad man fick här. 4 raka poäng dock, Luleå. 3 poängsförsök tror jag från Bisping. Mornar går för en 3. Han kan skjuta 3 även om det kanske inte är det man vill att han ska göra i första läget. Ja, det var en riktig luftpastej. Och titta när han springer, han attackerar hela vägen. Brandon Rosell, det är verkligen vackert. Och det där går ju liksom inte, utan det är det här Luleå-spel. Titta på honom, han spinner vid halva plan och så fortsätter han attackera. Så går han förbi Bisping som ser ut som han står still. Och det är precis så här som de ska spela hela tiden. I sekvensen innan så tog han upp bollen och fortsatte inte att attackera. Och sen så passade han den efter en stund till Denzel Andersson som tog ett mycket, mycket svårare skott utifrån 3-poängslinjen som de missar. Nu reparerade ju Tom Lidén i och med den där returen. Men just den här farten i Luleå springer, då är de jättejobbiga att möta. Ja, och det föranledde då hemmalaget och Henrik Svensson, nye coach den här säsongen från Malbas, att ta en time-out. Ja, vad tror du de pratar om i Borås just nu? Ja, jag tror att den här time-outen tar han framförallt, Henrik, för att få stopp på det positiva flödet som Luleå hade i 2 anfall i rad. Det är många gånger som man överdriver de taktiska sakerna som man pratar om här, utan det handlar mer om att störa deras rytm då. Och ju mer och bättre spelarna blir så blir det väldigt mycket sådana timeouter. Men framförallt om man pratar om någonting konstruktivt, och det gjorde han ju självklart, så är det väl att stoppa bollen så att Luleå inte får springa. Man vill att de ska gå upp med den. Ju mer rörlighet, desto bättre för Luleå. Ja, Borås med bollen, egen baseline under egen korg alltså. Hilliard. Upkör emot sig. Kommer Lidén och avlöser. Hindrar tydligen inte. Ja, så blir han blockad av Upshur där också. Bisping vinner andra bollen. Mornar.
Då har vi foul på Upshur. Andra foulen för Quinton Upshur. 5:11 kvar utav den första halvleken, andra kvarten, andra perioden. Luleå fortsätter att byta på alla screen, som ni ser nu blir han Solonis som får lilla Hilliard, och han hinner inte heller med utan faular. Och det är ju det som är nackdelen när man byter på den här lilla eminente garden Hilliard, för att han är så kvick. Den stora spelare då som Lidén, eller och det har vi sett honom åka dit, och nu såg vi Anzalone, de hinner inte riktigt med. Men det här är vad Luleå gör defensivt, och de är väldigt konsekventa med det. Är det ligans bästa guard som du ser det, Hilliard? Jag tycker att han är den, han är frisk. Han är inte riktigt 100%, men han är en fantastisk offensiv guard framförallt. Ja, det var ju synd att han inte fick i den där poängen då, när det gav så mycket beröm. Ja, men det är det som kallas för jinxa, vet du. När man säger någonting bra, då brukar det alltid gå till andra hållet. Så gör det. Byten i Luleå. Anton Saxin och även Kearney. Var Kearneys farsa som är spelar i Australien i någon annan sport, va? Nej, han är från Australien och är rugbyspelare. Ja, så var det. Och det har Tim ärvt. Tim är ganska tuff, kan jag säga. Jag känner honom från Södertälje. Det är en kille som inte backar för något. Nu är det hårda tag, riktigt hårda tag under korgen. Vad kommer dömas där nu? 3 sekunder blåser man för att Bisping är omringarna av 4 spelare och kan inte få ut den där bollen. Det är lite ovanligt att man blåser på en offensiv retur. Men titta hur trångt han har det här på bilderna. Så. –29-26. Det har gått stå i anfallsspelet för bägge lagen nu. Ja, det var 29-20 för ett tag sedan. Luleå har ju förvisso då 6 raka. Sax, tror jag nästan att Brorås skulle skäla den där bollen. Sax vinner den där under korgen. Riktigt bra gjort. Tar egen retur på det också. Han är fantastisk, Anton Sax. Det är ju liksom inte den mest atletiska spelaren vi har i den här basketligan, och framförallt inte den spänstigaste, men oj vilken förmåga han har att läsa vinklar, ta returer och vad han gör massor med nytta. Och han har hela tiden det här med positionen, är han eminent. Vi hade en sekvens i första kvarten också där han försvarsmässigt inte backade ner från mycket, mycket större spelare. Har alltid rätt position och otroligt svår att passera där med. Men mest nytta gör han här på anfallssidan på offensiva returer. I med den straffen, annars har han haft lite bekymmer från strafflinjen, bara 62%. Ja, det duger ju inte. Över 75 tycker jag man ska kunna kräva av de här spelarna. Men det är förvånansvärt många nu för tiden då, som skjuter sämre straffar. Jag får ju säga som jag brukar säga, det var bättre förr i tiden. Vad kan det bero på, tror du? Ja, kanske beror på att jag spelade förr i tiden. Ja, ja, men så var det givetvis. Ja. Jag minns dig på hovet. Ja, nu ska vi inte prata stenålder. Nu fokuserar vi på det här. Hilliard. Alltid så här nyfiken på vad man ska hitta på när han har bollen. Och här då. Ja, då Bisping får in där. Ja, men egen tur. Ja då. Ja, gör han bra. Det är en tuff fight där med Tim Kearney. Där gillar man med som coach att se en spelare som skjuter och sen går och tar verkligen egen retur. Ja, verkligen. Det är aggressiviteten är många gånger bättre än det här att bara ha talang. Och han valde verkligen den svåra vägen, Bisping. Oj. Abis, eller Hilliard snor den här bollen. Ja. Och det där vill man inte se som coach. Nej, och det vill inte Peter Rökvist göra heller, som är riktigt flyförbannad och skäller på Tim Kearney när han kommer tillbaka. Så det var han som stod den här passningen. Och han tar mycket riktigt en timeout också. Och skäller fortfarande på Tim Kearney. Ja. Det handlar väldigt mycket om att man vill inte att spelare ska slå den här passningen bort mot anfallande korg, alltså hem mot egen korg, så att säga, om det inte finns spelare som täcker längre bak. För att sno någon bollen eller bara få på ett finger eller en hand där, då är det öppen gata som det var för Hilliard åt andra hållet.
Och han fortsätter. Alltså när jag ser Peter Ökvist här, jag fick börja tänka på han gamle ryska hockeycoachen Tishonov, ja, som kunde alltså stå och skrika på sina spelare i båset. Det här är nog nästan något liknande. Ja, det är, han är lite hetsig Peter Ökvist och det är, Tim Kern är ingen fara med. Han tål det där. Han gör det. Jag tänkte fråga dig, vad tror du Kern, hur tar han det där? Ja, det gör man. Det måste man göra. Och coacher är ju alltid lite heta och så vidare, och det är alltid väldigt mycket lättare att stå där vid sidlinjen, men Kern är ingen fara på man själv. Det vore värre om man hade tagit någon av de här unga svenska spelarna, Koblak, Berglund eller något sånt där, men Kern, han tar det där alla dagar i veckan. Han har en pappa som spelar australiensisk rugby, han backar inte ner för någonting, kan jag lova det. Han bryr sig inte. Händer att en coach kanske ber om ursäkt till sina spelare efter matchen? Nu var jag lite kanske hård här idag. Jag kan inte svara för Peter Ökvist, men jag vet att jag har gjort det själv i alla fall. För att jag tycker att man går över gränsen ibland. Men det är mycket känsligt det här om man har mycket engagemang. Det blir fel ibland. Det här var ingen fara då. Luleå med boll. Rönnqvist får ut bollen till Sax. Sax har två gubbar mot sig men lyckas ändå, så blir det en. Får han ge den där trean så hade det ju varit fantastiskt nästan. Hilliard. Härlig passning och så trepoängsförsöket. Fredrik Andersson som inte fick i den trean för sitt Borås. Lundqvist. Trea. Anceloni. Hans första trea, hans femte poäng i matchen, Yannick Anceloni. Bisping. Hilliard. Och så Pearson som sätter trea. Det var viktigt, det var en sekund på skottklockan och det var de värda Borås. De har spelat bra offensivt, men det där var lite tur. Var på klockan. Tredje trean för Pearson. Elfte poängen totalt. Borås spelar inte så aggressivt försvar nu. Det är ibland så sett ut nästan som de spelar någon form av zon. De sjunker ifrån väldigt mycket och när nu Luleå driver på det här viset som Adam Rönnqvist gjorde så blir det blir väldigt trångt och han blir blockad, och det har varit ganska mycket blockar för just Borås. I alla fall har de varit där och petat på den, och det blir inga enkla avslut nära för Luleå som de var så bra på inledningsvis av matchen. Lidén får gå på en trea och gör en planka i. De räknas de också. Anses det som något fult i basketbranschen, planka i? Nej. Alltså det är ju lite tur givetvis, det är ju inte det han har planerat, Lidén som faller här, men vi brukar inte bry oss hur mycket går bollen i, så tar man det hur den än går i så att säga. Så att det är ju... Men plankan är ju ett hjälpmedel. Ja, men inte därifrån. Varför använder man inte den oftare, det undrar jag. Nej, alltså jag tror att basketen har blivit som så att alla plankor är ju inte likadana, och eftersom du spelar så mycket matcher i så många olika hallar så... Det här i Borås till exempel är det såna här fiberkorgar, de är väldigt mycket mer stumma än vad de är på andra ställen och även planken, så att det blir olika att skjuta, och då är det bättre att skjuta den direkt i och inte förlita sig på planken. Jag säger, jag trodde en plank... Det är en svag teori, men det är ändå en teori. Ja, jag tänkte att det kanske var en sån här motsvarig planka i, men motsvarigheten till en tåfjutt i fotbollen eller något. Nej, men alltså att man skjuter som Tom Lidén gör en trea med planka i, det är inte medvetet, utan han var tvingad att skicka iväg den där för att det var kort om sekunder kvar på skottklockan. 1:28 kvar utav den första halvleken. Det är två poängsledning till Borås, eller för Borås, som är i anfallet. Bespeng till Hilliard. Hilliard. Går för en lång tvåa. Blir planka ut, eller korg ut, och Lidén med returen. Full fart då på... In under korgen, ja då. Nej, han får inte i den, Andersson. Nej, annars gör han det oerhört bra. Jag brukar tjata om det. En stor, lång spelare som löper på djupet, tar den här positionen under korgen. Titta här, den positionen han tar, en mismatch. Och får en liten spelare som tar upp honom. Och det skulle han ju givetvis ha stoppat i, men får ju med hela försvaret ner mot baslinjen. Mycket bra gjort av Denzel. Hilliard har Sax mot sig just nu. Monar.
Ja, Persson, en tvåa. Han spelar riktigt bra, Andreas Persson, anfallsmässigt. 13:e poängen för Andreas Persson. Sax. Ja, får i den där. 2 poäng Anton Sax. Titta här på Anton Sax. Ja. Här är ju lite kvalitet på det. Ja, verkligen. Monar. Och så Persson. Ja, han har verkligen visat framfötterna, Andreas. Han har väldigt hög kapacitet, men har tyvärr en förmåga att försvinna ibland i matcherna. Samtidigt som Sax slänger in där. Sax tycker jag har varit utropstecken för Luleå. En poängs ledning för Borås. 29 sekunder kvar utav den första halvleken. Hillier med boll. Jonathan Arvidsson är inne och försöker störa Hillier i det här skedet. Men Hillier, ja. Och Andersson på den här bollen. Ja, jag tror han var på att peta lite grann. Ja, det måste ha varit det, va? Då kan alltså Luleå ta ledningen i matchen här. Gå, men nej, de hinner inte. Där hade man möjligheten att göra sista poängen här i den första perioden, första halvleken. Men det gör man inte, utan det blir som så att hemmalaget Borås går till halvtidsvila med en. Den tredje kvarten. Det är jämnt, det är spännande. Det är en poängsledning för hemmalaget Borås i de svarta tröjorna som vi nu vet. Och gästerna Luleå. Och Luleå då med det första anfallet. Här kommer Anzuluni och ja, han lägger in den där. Det var ju riktigt tjusigt. 7:e poängen, Yannick Anzuluni. En grej, Jonte, från första halvleken som, titta, Bisping, 14 returer. Det är lite häftigt det. Ja, det är det verkligen. Här kommer, får inte i den där istället och så kan Denzel Andersson skela den här bollen. Möjlighet då för Luleå att göra två, kanske med tre, eller fyra, fem första poängen i matchen. Ja, det är 2-poängsförsök, ja, det är Anzuluni igen. Ja, det är väldigt viktigt för Luleå att de sätter skotten utifrån nu, för nu packar Borås defensivt i färgen. Och det är väldigt trångt om man tar bort de här drivesen till korgen. Och det där var viktigt att för Anzuluni med att få ett skott. Får inte i den bollen heller hemmalaget. Hillier istället och Luleå som inleder på ett, ja, sen annat än ett bra sätt när man gör 5 raka poäng. Och då går, nej, får inte Lidén i den där trean. Ger då hemmalaget möjlighet. Fredrik Andersson, 0 i poängen så länge för Andersson. Hillier, 6 poäng i den första halvleken för Hillier. Persson, 13 poäng. Gunnarsson då. Persson. Persson driver, går mot korg och får inte i den. Men bollen går i alla fall till Borås. Vi är under offensiv korg. Och Nimrod Hillier är den då som har hand om inkastet då för Borås. Hillard. Han har jobbigt till den här stora upshur på sig. Det var ju det vi pratade lite grann om innan också, att den här ligans bästa försvarare. Och han kommer inte till skott så ofta som han vill. Han hänger lite grann med huvudet nu, Nimrod Hillard, när han missar, även om Borås vill hålla bollen. Men upshur gör ett jättebra defensivt jobb på. Har du ju inne på det att Upshur är ju en väldigt bra offensiv, eller defensiv spelare också? Ja, en av ligans absolut bästa. Stor också, nästan 2 meter, väldigt långa armar och bra position defensivt hela tiden. Gunnarsson, Persson. Persson kommer inte fram. Lidén, ja, där kommer han i alla fall. Och där kan han stoppa i. Första poängen för hemmalaget i den andra halvleken. Hans 15:e ikväll. En poängsledning för Luleå. Anzuluni. Inte i den. Och Gunnarsson
Snubblar på Anseloni och så trean. Det är viktigt för Fredrik Andersson. Han kan skjuta trean, men av någon anledning så tvekar han många gånger. Här var det ingen tvekan, han skickade den med en gång. Och lite turen studsar in, men viktiga poäng för Borås. Två poängsledning hemmalaget. Blir kvitterat när Rossell lägger i sina elfte. Intressant om den här matchen kommer leva hela vägen till slutsignalen. Vi som tittar på det här, vi hoppas ju på det förstås. Här kommer Bisping. Aj. Det är tekniskt fall för Brandon Rossell. Det är så kallad flopping. Om vi tittar på den igen kanske, om vi kan få den. Så faller han väldigt, väldigt lätt här när Bisping driver. Titta här, han bara lägger sig ner. Och det där är någonting som det internationella förbundet har sagt att det där måste vi få bort, för det där håller man på med i Hollywood. Det ska man inte göra här. Nej. Och de här faller alldeles för lätt. Och det där blir ett tekniskt fall, vilket betyder att Andreas Persson får skjuta straffkast och sen kommer Borås få bollen vid sidan. Bra dumt av Apical Pakas, tycker jag. Även om Brandon Rossell står och diskuterar här och tycker inte att det där var riktigt som han hade tänkt sig, men det är klart att han inte tycker att han har fått en foul. Precis. Tyvärr då för Borås så bränner Persson den här straffen. Men bollen vid sidan alltså för hemmalaget. Hilliard. Persson. Hilliard till Persson. Kommer han igenom. Kamp om bollen och det är Lulea som vinner den. Här kommer Rossell. Får dock vända om. Vända upp. Aktiv försvarsspelare av Andersson verkar få in den här bollen till Anseloni. Vad kan Anseloni hitta på? Får han in den? Det får han inte. Och Brett Bisping plockar ny retur alltså. Vad sa vi? 14 returer i första halvlek. Här är det Hilliard som får en teknisk fall för protest och sådana tekniska fall. Så blir det två kast på andra sidan. Och sen bollen för Lulea, och Hilliard är inte i balans nu, spelar inte bra, irriterad över Upshur spelar försvar, passar på att klaga på domaren och nu går han dit igen. Både coach Henrik Svensson, vilar han om en stund just nu när han är lite obalans? Nej, jag tror att han ser ganska balanserad ut ändå, det verkar inte som han gör det, han gör ett litet tecken där att han ska vara tyst, men det där är ju lite olika hur man beter sig som coach. En del tar ut dem en gång, en del låter dem vara kvar. Det är bara coachen som kan bedöma det, han som känner sin spelare bäst. Och jag vet inte vad jag sitter och säger, det blir inte alls två kast utan det blir givetvis ett kast här också. Bollen vid sidan eftersom det är tekniskt fall. Fela mig. Rossell, han satte det straffkastet i alla fall, därmed uppe i 12 poäng. Nu är ledning igen för gästerna med en pinne. Rossell, lite lugnt. Gunnarsson emot sig, går för en lång tvåa som blir för kort. Och ja, det är Bisping igen som suger åt sig returen. Andersson får vända om. Sigurdsson. Kommer ingenstans när Lulea byter på alla screens och bollöverlämningar. Och då blir det såna här anfall. Bisping träffar ingenting. Det blir väldigt krystat och inget konstruktivt i anfall för Borås. Är läge för timeout? Nej, inte så här tidigt. Absolut inte. Och framförallt inte när matchen är så här jämn. Men kan ju kalla ut något annat spel kanske offensivt. Så att man gör någon mer rörelse på djupet. Så man inte kan byta alla dessa handoff som Borås springer för tillfället. Upshur, trepoängsförsök som lyckas. Bra bollrörelse offensivt för Lulea igen. Första trean för Upshur betyder 4-poängsledning för gästerna. Sigurdsson. Nu byter man igen på Hilliard, nu har han mismatch och så har vi stor Bisping mot Upshur. Sigurdsson. Bråttom att skjuta. Oj. Upshur, skäl bollen och två nya poäng för Lulea.
Och då är det timeout för Borås. Bjärna och Borås. 6 poängs underläge Borås. Ja. Och de har stora problem med sitt dribblande runt 3-poängslinjen och så kallade handoffs. En handoff är alltså när man dribblar och lämnar över bollen till en annan spelare och så möter man. Och det där byter Luleå hela tiden och då händer ingenting. Utan då fortsätter man bara springa runt den här 3-poängslinjen och så blir det ingenting. För att bryta det och ta med sig försvararen så måste någon spelare gå på djupet, katta igenom och någon annan måste komma från djupet och upp mot bollen och sätta en skin. Inte bara fortsätta den här rörelsen, då har man kört fast fullständigt och det är en bra timeout av Henrik Svensson. 43-49. Vi har 4:44 kvar, tredje perioden. Och hittills här så är det 5-12 för Luleå då i den tredje perioden. Det är intressant att se här om det är som så att vi har ett, som vi kallar för ett trendbrott i matchen här, att Luleå håller på att sticka ifrån här. Vad är känslan? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker att det är en jämn match fortfarande, utan det är Borås som har haft lite problem med sitt anfallsspel. Det är ju fortfarande relativt låga siffror också. 49 poäng för Luleå som är det laget som gör mest poäng i ligan efter 25 minuter lite drygt. Det är fortfarande lite, så att mest problem för anfallsspelet Borås. Sigurdsson, hög press ifrån Luleås sida. Lundqvist mot sig. Bisping. Mornar. Glömmer Nimrod Hilliard och sätter en skrin här och då blir det fullständigt fel och pannkaka. Hilliards fel hela vägen. Poäng igen, Quentin Upshur. Han är inte fokuserad och i balans för tillfället. Nummer 4, Nimrod Hilliard. Mornar. Sigurdsson. Sigurdsson för en trea. Nej, men Mornar plockar retur och blir foulad. Här har vi då. Här har vi skäl bollen igen, Upshur. Ja, han har inte satt en backscreen här och så blir han tveksam hela sin rörelse. Så ser ni att han dessutom ger upp där och det är det jag menar med hänga med huvudet. Det får man inte göra som storstjärna. Bisping snor en ny retur. Men kan då tyvärr för Borås del inte hålla sig på benen. Nej, lite dåligt kroppsspråk på boråsarna nu. Hilliard, Sigurdsson och Mornar hänger lite grann med huvudet. Och de går väldigt kort på sin rotering också Borås. Så att det är inte många spelare som har varit inne utan det är Fredrik Andersson och Andreas Persson som sitter på bänken. Mike Palm har inte fått sett någonting och kanske är lite trött också. Trea. Inte går i. Borås då kan vinna bollen. 8 poängs ledning Luleå. Borås måste börja hitta på någonting här igen. Nu måste man få ordning på anfallsspelet. Gunnarsson till Sigurdsson. Hilliard. Då byter man och så blir Hilliard. Det blir trångt och bökigt och svårt. Och så är det Gunnarsson som skjuter tre. Det är inte riktigt Gunnarssons likör, men det där var i alla fall rätt attackerat av Hilliard. Första poängen för Gunnarsson i matchen, en trea. Och så nya poäng för Luleå och Quentin Upshur. Som riktigt kommit igång här i andra. Han är uppe i 16 poäng nu. Han hade 7 efter den första. Så jag lämnar över bollen hela tiden här. Och så kommer man ingenstans utan den fastnar hela tiden. Även om Upshur får en foul här på Mornar så det blir liksom ingenting som händer utan man bara förflyttar bollen lite grann och så blir det stillastående. Måste få ner den djupare, måste få någon som kattar mot korgen. Och får Hilliard vila lite. Bjerson in. Du Bosse Bisping har tagit 18 returer så här långt, det är ju enastående bra. Ja, det är galet. 12 defensiva och hela 6 offensiva. Ja, 2 poäng till så har en double-double. Mm. Ludvig Johansson. Sax är på väg att stjäla bollen från Johansson. Johansson! Ja.
Och får han i den där så här får han inte, utan klockan ljuder. Det blir så här när de inte får rörelse på bollen. Det blir individuella lösningar. Ludvig Johansson ska ge sig in här då och tvingas skjuta såna här skott. Det säger sig självt att det håller inte. Mycket bättre försvar från Luleå också i den här andra halvleken. Här kommer Sax. Får med sig två straffkast. Är det Persson som faular eller Gunnarsson? Det var Persson som faular. Persson som faular. Och han är mycket mindre på Sax här som tar god tid på sig också. Och spinner och använder sin stol. Eller kan det vara Gunnarsson kanske? Jag vet faktiskt inte. Vi tittar på tavlan och ser han. Leta sig i den där straffen. Sax som alltså hade 62% innan ikväll har nu satt fyra straffar av fyra möjliga. Så håller på att putsa till det där lite grann. Har han rätt i munnen där också, såg du? Nej, såg jag inte. Det är en 9-poängsledning för gästerna. Och Monar, ja, får försöka göra det själv här. Lyckas han? Han gör inte det. Och returen, ja, Monar fixar returen. Monar kan lägga ut till Sigurdsson, men ja, bollen ut över sidlinjen via Anzuluni. Det har varit en sån här lösning igen för Borås, där man tog bort själva inledningen av spelet, så blir det såna här individuella lösningar som det är hela tiden. Nu Ludvig Johansson som driver själv. Inte något bra läge där man får med sig straffkast. Tidigare var det Morna som drivda och böka, och sen så blir det liksom ingen lagspel utan det är en mot fem. Får till två straffkast då i alla fall, Ludvig Johansson. Vi är med den. Här killen gillar jag. Ung, lovande, kommer från basketgymnasiet i Mark. RIG, Riksidrottsgymnasiet. En tuff ung kille. Han var med och tränade lite grann med Borås redan förra året, men det finns ganska mycket i honom. Han är aggressiv också, som du ser. Ja, 20-åring som svensk basket och hoppas ska låta höra talas om sig i framtiden. Anzuluni. Sax. Rönnqvist. Får inte i den tvåan, med Körny plockar retur. Här går bollen runt och så en trepoängsförsök. Nej. Rönnqvist har varit kall idag. Ja, han var det. Persson lyckas och finna bollen under korgen. Och det är Mornar. Sjunde poängen för Marin Mornar. 5-poängsledning Luleå. Andersson. Här är det ju Jakob Sigurdsson som är lite sen in i den situationen. Han måste hjälpa till här nere. Samtidigt som vi ser när Mornar dunkar på fin passning från Andreas Persson. Men Borås hamnar väldigt många gånger i problem defensivt här när en liten spelare har bytt i skrinsättningen, hamnar på en stor spelare. Den här gången var Andreas Persson som hamnar på nummer 42, Denzel Andersson som skjuter straffkast. Och då är Persson för liten, så att då ska han få hjälp från Sigurdsson och då ska han komma från baslinjesidan så att säga. Men han var sen in i den här situationen och det är därför Denzel Andersson får skjuta de där kasten som han sätter. Nu har han satt sina första 2 poäng i kväll, Denzel Andersson. Fem sekunder kvar. Johansson med ett 3-poängsförsök. Då kan Denzel Andersson sno returen för Luleås del. 7-poängsledning för gästerna som kan gå till en liten vila här med en ganska god ledning. Rönnqvist lägger ut den till Andersson som får inte i 3-poängsförsöket. Hinner, ja, hemmalaget hinner gott och väl med ett anfall här. Sigurdsson. Det kommer givetvis ta lång tid på sig också, så att det är de som får det sista skottet, så att det inte ger Luleå någon möjlighet att anfalla en gång till. Ser ju klockan och Sigurdsson får inte i den. Och då har vi paus
50-57. Yannick Anzalone i Bill som jag tycker har blivit bättre allt efter matchen har gått. Ja, visst är det så. Luleå som lag har blivit bättre också. Sändningen presenteras av väntar på den fjärde och sista perioden. 50 för Borås, 57 för Luleå. Vad ger du Borås för chanser att vända? Ja, 7 poäng är ju ingenting i basket, men lite oroväckande för att man har tappat sitt offensiva spel. Bara gjort 12, det var det sämsta man har presterat. Det ska jämföras med de 23 när vi gav dem beröm i den första kvarten när de spelade så bra. Samtidigt en eloge till Luleå som spelar mycket bättre försvar, mer aggressivitet. Samtidigt som de löper och Luleå gjorde då mest poäng. 20 jämfört med 18 och 19 de första två kvartarna. Så att totalt sett om man tittar på det där så får vi ju säga att Luleå är de som kör bussen för tillfället. Men de har inte parkerat den ännu utan det här är jämnt. Ja, nu så. Nu ska det ju avgöras här. Sista, ja i alla fall kan ju bli till och med förlängning. Men just nu ska vi ha igång den fjärde perioden. Och nu är Mike Palm inne för första gången. Nu kommer han in för första gången här. Ja, det ska bli kul att se vem han ska spela försvar på och hur han ska matcha upp. Eller om man använder sig av honom nära korgen. Han är duktig nere på Lopos, men Mike Palm är också en 210 cm kille som kan skjuta treer utifrån. Nu tillsammans med Mornar, nu blir det lite bekymmersamt defensivt tror jag för Borås. Persson för en trea, planka i. Slår ut på armarna och nästan ber lite grann om ursäkt med tanke på den där diskussionen vi hade tidigare. Men de räknas de där med. Jag gillar planka i. Ja, det är bra. Jag tycker det är snyggt. Ja, då är det bara 4 poäng. Rosell. Är han sugen på en trea? Han fick gå mot korg. Kommer han hela vägen? Här kommer Mornar. Här var det vilja i den blocken. Ja, det kan man lugnt säga. Och gärna var han, titta här. Han tappar lite balans här, får lite kontakt med Persson. Det där var en riktig volleybollsmatch som Harry Mornar. Han är en av ligans bästa blockare, det där kan han bra. Och framförallt när han får komma från icke-bollsida så att säga. Rosell för en trea. Och Andreas Persson är vansinnig för han tycker att han har blivit faulad och fastnat på en screen där. Pratar lite med domaren längst ner till höger. Hilliard. Hade 6 poäng med sig från första halvlek. Inga poäng i tredje kvarten. Här då får han till ett läge. Han blir blockad utav Andersson. Han blir blockad av Andersson och här kommer Yannick Anzalone men får inte till läget. Rosell då. Lägger över till Lidén. Tillbaka till Rosell som går för en ny trea. Det blir ring ut på den. Jag har ingen bra val av Rosell. Han hade inte riktig balans. Halka lite grann på den där reklamskylten också. Mornar. Hilliard. Mornar. Fall på Lidén. Lidén. Andra faulen på Tom Lidén. Man kan säga mycket om den här kroatiska Marin Mornar i alla fall. Men det händer mycket när han har pollen. Ibland är det väldigt bra och ibland är det väldigt mycket sämre. Det är kul spelare att titta på. Ja, visst är det det. Och han har ju det där lite... Alltså spelare som inte riktigt vet vad de gör är alltid roliga att titta på. Han är inte förutsägbar. Han har någon sån här energi kring sig som gör att man... Ja. Nu har Sigurdsson liten Anzalone på sig. Nu måste han få hjälp och då blir det en öppen trea på andra sidan. Bra passning av Anzalone! Andra trean för Upshur som nu är uppe i 19 poäng i matchen. Hilliard. Pearson. Pearson. Och Mike Palm för en trea. Ja då! Han kan skjuta trea Mike Palm. Mycket bättre än vad många tror. Kul för Mike.
Är man inte oerhört stel när man har suttit en hel match och kommer in så här i fjärde perioden? Nej, det ska inte vara någon fara. Han var värmd upp en liten stund innan, samtidigt som Pearson faller samma sätt igen. Men också... Här har vi det. Titta, han kickar ut och så Store Palm går ut och så är det ingen som roterar. Bra bollrörelse av Borås och bra attack av Persson här som vi ser i bild som drar på sig folk. Och just då Store Palm som går ut och ställer sig i hörnet. Det är ofta där man hittar skotten när bollen har varit inne i mitten i 3 sekunder. 4 poängsledning för serieledarna. Som ju förstås vill behålla serieledningen till slutspelet. Lidén. Och där ser vi Palms problem lite grann. Han har lite svårt att hinna med defensivt. Och det är han väl förunt med tanke på att han är 38 år nu. Men det stoppar inte Jocke Kjellbom i Norrköping. Nej, men han är en liten annorlunda typ. Jocke Kjellbom är inte lika tung och stor som Mike Palme. Ja, en ny 3 sekundare för Borås och det var väl Bisping förra också, var det inte det? Stämmer bra. Den här gången gjorde han bort sig själv. Förra gången var han ju omgiven av 4 stycken försvarare. Han slår sig själv i huvudet. Han är inte nöjd med det där. Ja, Tom Lidén med inkastet. Rosell. Väljer att hålla i lite längre den här gången. Väldigt bra försvarare Fredrik Andersson som tar bort Adam Rönnqvist där. Så går han för en 3 till Rönnqvist då. Ja, kommer inte åt till läge för skott. Rosell, lång 2 som han sänker. Ja, lite tveksam avslut på Rosell annars. Jag tycker väl inte det där var världens bästa val heller, men klarar sig undan med att han sätter den. Oj, vad snabb han är, Hilliard. Och vilken block av Upshur! Istället av Luleå, Lidén till Anceloni som blir foulad. Noterar vi foul på Fredrik Andersson. Andra foulen, Fredrik Andersson. Och här ser vi igen hur viktigt det är för Borås att få stopp på Luleå mycket tidigare. För när de får komma upp i fart och anfalla, då har man inte de här rätta defensiva positionerna. Då är fötterna fel inställda och så måste Fredrik Andersson faula. 8 poängsledning Luleå som har bollen. Rosell. Anceloni. Får inte i den 3, men Lidén suger åt sig returen. Upshur, Rosell. Då börjar Luleå om. Ny fin boll ut till Rönnqvist. Ja, han får inte i den heller. Här har de dålig position defensivt Borås också. Stora problem med returtagningen. På 3/4 hela tiden. Här hinner Palm inte med. Nu blir det jobbigt. Och då är han bortgjord och då är hela Borås bortgjord. Och då tar Henrik Svensson timeout. Gör han alldeles rätt in. 10 poängsledning för Luleå. 5:35 återstår. Ja. Det ser ändå lite mörkt ut för hemmalaget, men som vi säger, Luleås andra halvlek fram till nu är ju är klart mycket bättre än den första. Ja, men nu ska vi veta att 10 poäng i dagens basket, det är inte speciellt mycket. Men visst är det så att det är Luleå som får den här matchen, men några 3 då från Borås sida så går det här ganska snabbt. Tyvärr så skjuter de väl sådär, 7/19 är de så här långt och det är väl ingen som direkt... Het då, förutom Andreas Persson, och det är man väldigt medveten om i Luleå, så man släpper inte till honom på de här skotten. Och problemen med Borås offensivt idag får väl också säga har varit lite grann av Nimrod Hilliard. Han skjuter alltså 3 ansatt av 14 skott. Och totalt så skjuter Borås 38%, 21-55, och det är klart att det är jobbigt då. Ja. Nu är det upp till bevis då för hemmalaget Borås som ju har möjligheten att nå till en ganska viktig 3:e plats i tabellen. Ja, det har de, och jag är säker på att både Jämtland, Södertälje och Umeå sitter och tittar på den här matchen med spänning, för att det är så pass jämnt så att Borås kan faktiskt ta med 3 omgångar kvar nu alla placeringar från platserna 3-6. Då ska vi se. Ja, var ett kort byte för Mike Palme nu på bänken igen. Pearson för en 3, behöver sätta den åt.
Den studsar min sand ut och tittar på Andersson. Fredrik Andersson. Det är nästan en handbollsräddning på den här bollen. Hilliard. Hilliard. In under korgen till... Foul. Ja, det som var kul att se med Borås när de kom ut efter den här timeouten, det var att man sprang ett trepoängsspel för Andreas Persson. Man springer ofta det för Jakob Sigurdsson. Nu gjorde man det för Persson, han fick ett öppet skott. För det var en bra timeout och ett bra kallat spel av coach Henrik Svensson. Tyvärr fick han inte i det. Det hade Borås behövt för att få lite momentum i anfallet igen och lite mod. Det var svårt att få in bollen också. Ja, det är väldigt bra. Ja, titta här. Där ska vi gå i alla fall. Nej! Han missar den Gunnarsson! Oj, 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 oj. Ja, var man någonsin på väg att skriva in 2 poäng i protokollet så var det väl där. Här har vi det. Gör ju allting rätt här Gunnarsson. Ja, verkligen. Hamnar lite för långt ifrån korgen och bollen hamnar på fingerspetsarna och så glider den ur. Lite för smädligt. Och stället då, Anton Sax upp till strafflinjen. Han satt alla sina straffar hittills idag, men inte den. Hade satt 5 av 5 straffar tidigare. Nu missar han den första straffen idag då. 34 landskamper. A-landskamper i Sverige hade blivit innan helscenerna satte stopp. 8:e poängen för Sax. Hilliard. Persson. Gunnarsson, oj, nära där att Levin snor den där bollen. Wisping 2 poäng. Hans 10:e poäng, ja, då är han uppe i en double-double i och med att han har så vansinnigt mycket returer också. 18 returer på Wisping. 3-poängsförsök som sagt, den gick inte hem utan Hilliard kommer åt den returen. Underläge 9 poäng för hemmalaget som behöver ett par. Behöver den där 3:an till exempel. Och det får man också. Väldigt viktigt anfall. Och då kommer, som vi har sagt så många gånger förut, en timeout som ett brev på posten. Den här gången av Peter Ökvist. Eftersom Hilliard sätter det här tuffa skottet. Det ser nästan ut som man tappar den där bollen. Men den går i alla fall. Det här är långt ifrån klart. 4 minuter, 6 poäng är ingenting. Nej, det är basket. Det är basket, ja. Det har du rätt i. 6 poängs ledning för Luleå. 4-0-6 kvar. Ja, vi ser Peter Ökvist ryggtavla i alla fall. Vad tror du han pratar om just nu? Nej, jag vet. Jag tror igen att han säger bara att de ska fortsätta spela på det viset de gör och fortsätta med framförallt försvarsspelet som har varit väldigt bra nu. Borås har ju så här långt på 16 minuter bara gjort 23 poäng och då ska det jämföras med de gjorde 23 i första kvarten. Så att försvaret har varit väldigt bra och sen har Luleå också då sprungit mycket bättre i den här andra halvveckan. Men det har de tappat lite grann på slutet och borde jag Peter Ökvist så skulle jag försöka få lite mer fart och spring i fötterna så man kommer upp och får lätt avslut. Man har tagit ett par svåra nu. Brandon Rosell har väl valt några som är sisådär. Men jag tror mest att han tog den här för att ja, lugna ner sig och hitta tillbaks till grunderna. Ja, ska vi... Ska det bli intressant här. Upshur. Rosell. Persson emot sig. Kommer bra gjort utav Lidén. Skrinar bort Persson. Nej, synd om Borås som spelar bra försvar här och så tappar man bort Upshur som sätter en 3:a. Det är faktiskt lite tur från Luleås sida att bollen studsar deras väg och de tar den returen. Av väldigt fint defensivt spel av Borås innan det. 24:e poängen för Upshur. Oj, vad svårt att hinna med här Lidén. Då blir det öppet skott för Persson. Ja. Rosell, Lidén.
Rosell tar sig förbi tillbaka till Lidén som kan få ligga för ny trea. Nu kan hemmalaget plocka retur via Sigurdarsson. Solone verkade lite tveksam där. Får jag verkligen fortsätta? Ja, och då tycker man dessutom att det var foul här nere på Sigurdarsson som fortfarande ligger kvar på backen. Men det släppte domarna. Här har vi Sigurdarsson i anfall. Springer in i Lidén. Man blåser ingenting, han ligger kvar. Och Anzalone blir så förvånad så han vet inte riktigt vad han ska göra. Han är uppe på tappan där bollen, ja, som han sa. Jag blir nästan lite perplex där. Får jag verkligen fortsätta? Ja, jag ser att han går och skrattar också. Ja. Det är också en sån här kille som är sevärd just för att som Marin Morna, man vet inte riktigt vad som ska hända när Anzalone har bollen. Ibland är det alldeles fantastiskt som man tycker, vad gör han i den här ligan? Han borde spela i en bättre ligan. Och ibland spelar han så att man undrar, vad gör han här? Han borde inte alls vara på den här nivån. Men han har hög kapacitet, väldigt låg lägsta kapacitet. Ja. Verkar som jag har gett Quentin Upshaw lite för mycket poäng. Han har tydligen bara 22 poäng. Bara? Ja. Ja, statistiskt om man tittar på hur de skjuter de här lagen så är det ju ingen höjda grej. Vi pratade om att det var bra anfall i första kvarten, men det har ramlat ner avsevärt. 38% på Borås, 41% på Luleå. Det är inte mycket att skriva hem om. Och tre poängsskyttet från Luleå är ju faktiskt uruselt. 6 av 25. Ändå leder man och det har blivit mycket mer en defensiv match det här. Och det ser vi på poängen också. 72-61, 2-45 kvar. 11 poängs uppförsbacke för hemmalaget som dessutom tappar bort den här bollen. Tappar i anfallet. Man springer ett spel, en screen som Umeå har scoutat och så byter man och kliver in i passningsbanan. Det var som att skälla godis för småbarn. Bra boll från Rosell in till Dean och så Upshaw. Ja, 3 sekunders avblåsning. Och Denzel Andersson som inte hinner ut där. Man överspelar lite grann. Upshaw slår sig för bröstet, säger mitt fel. Och det var det verkligen. Det känns som Borås behöver lite trea nu, va? Ja, de behöver framförallt poäng. Så behöver de plocka upp hela banan och våga öppna upp spel och chansa lite. Den här är viktig. Ja. Luleå spal under egen korg. 2.05 kvar. 11 poängsledning Luleå. Ja, det är jobbigt för hemmalaget. Jag skulle vilja säga att de gjorde någonting, att man försökte dubbla eller att man klev upp och pressar. Det går inte att låta Luleå bara spela sitt anfall och använda massor med tid här. Vilket de givetvis gör, bara 10 sekunder kvar på klockan och så spelar man på det där viset. En härlig passning, Rosell. Vilken härlig fint innan också till Andersson. Jag har ju tänkt att det skulle bli en så kallad allihop och en dunk det där, men det var istället två enkla poäng på ett annat sätt. Ja, det studs ut för Borås. Hilja då. Ja, han träffat ens. Han träffar plankan men inte korgen. Ja, Hilja har inte varit bra idag och då faller givetvis Borås. Han är ju, som jag har sagt i det här programmet innan, han är den absolut enskilt viktigaste spelaren för Borås. Ja, så är det Anzalone som verkligen visar varför du säger att han ibland är lite för bra för den här ligan nästan. Det är inte bra det du säger med Hilger då, att han visar hela sitt kroppsspråk, att han hänger med huvudet och... Nej, han, nu blir han utbytt också. Han har inte gjort en bra match och jag vet att han är inte riktigt 100% fysiskt i ordning. Han har varit väldigt mycket skadad. Han har missat 10 matcher under den här serien, så att när det inte går hans väg idag, han har haft det jobbigt. Minuten kvar. Borås med bollen. Behöver man en trea och Monar försöker. Monar sätter den. Hans 10:e poäng Monar, första trean. Starkt gjort av Lidén. Mycket starkt. 15:e poängen för Tom Lidén.
Ja, det är sekunder kvar och Luleå kommer ju vinna den här matchen. Ja, det kommer de göra. Sigurdarssons poäng. Vi får se om de överhuvudtaget spelar klart den här matchen eller om Denzel Andersson väljer att inte skjuta, bara hålla i den. Och det gör de, så att det här är ju färdigt och Luleå kommer vinna. Ja. Och ja, vad säger du om matchen? Ja, jag tycker att det var en match med två ansikten. Det var ju väldigt roligt att titta på den första kvarten. Och jag tyckte att Borås sprang mycket och var väldigt rörliga och såg väldigt pigga och rappa ut. Sen var det mer och mer defensivt och Luleå klev upp då defensivt i den andra halvveckan och tog bort hela den här rörelsen och bromsade all fart som Borås hade. Och